Ja, från 7 års ålder till 14 års ålder. De kallade mig för Sulan för att jag var duktig på att göra sulvändningen. Det vill säga man fimpa bollen, för det var det enda jag kunde. Ja, så där ja. Men det är ju ändå någon talang. Någon talang, ja. Men ingen direkt målskytt eller så. Så att jag kände väl att det var väl en kul grej att ha bra gemenskap liksom för lagsport. Sen har jag ju gjort mycket, om man säger, individualistiskt, även om det kanske inte ses som lagsport eller så. Man ska säga snowboard, skateboard, spela badminton. Baseball då, det är ju för sig lagsport såklart, men... Och sen rent utav var det bara att jag kände att jag behövde stärka kroppen, om jag ska gå rakt på sak. När jag var runt, jag hade börjat gymnasiet och gjort mitt första halvår, och då kände väl att vi behöver någonting kompetent i snowboardåkning. Det hade lätt liksom om man landade ibland fel, kanske gjorde illa sig. Ja, lättare stukningar. Spelar du fortfarande fotboll då, eller var det framförallt snowboard? Nej, som då var det snowboard och skateboard, okay, som var aktuellt. Och då hade jag lämnat genom fotbollskarriären och så. Badminton spelar jag fortfarande den här tiden också. Men där på biten var det väl att jag kom in på det här med träning helt enkelt och kände att jag behöver någonting för att stärka kroppen. Can't just see myself. Can't just see myself. Can't just see myself. Can't just see myself.